So come on over, we can pass it. Tjena mina vänner, hoppas allting är sjukt bra med er. Idag hänger vi med Fortnite som gäller. Och jag hade tänkt att tipsa er och göra en liten guide för er där hemma, som jag hoppas ni uppskattar. Det handlar om bilar i Fortnite och rätt bra information att kunna. För alltså ifall ni kan det här i Fortnite, så alltså det kan verkligen göra ändra en hel match verkligen. Alltså helt ärligt talat, det kan påverka hela matchen. Så att det är bara kom en liten guide, jag hoppas ni gillar. Ifall ni gör det, flitigt gärna trycka på like-knappen alltså. Uppskattar alltid, och det är såhär nice såhär, så visar ni att ni tycker om såna videos, så vet jag för att jag ska göra fler. Eller ifall ni bara vill se gameplay eller lite sånt annat. Ni fattar, så att det är alltid sjukt nice. Något som också är sjukt nice är ifall ni följer med på Instagram. Det står här, superlätta 2 sekunder. Finns också en länk i beskrivningen dit, vilket är fett soft. Men bilar i Fortnite, det är något som har funnits ett tag nu. De är grymma, alltså ärligt talat. De kan rädda en från en sits. Ifall man kör squad game så man är 4 personer med en bil. Alltså det kan ändra allt verkligen. Ha en bil i början, det kan rädda från stormen. Det kan göra som man vinner i slutet. Det kan göra som man klarar av att ta sig från en jobbig sits. Alltså ni fattar, bilar i Fortnite gör jättestor skillnad. Och de är bättre än vad man tror. Och speciellt de som är duktiga på att använda dem, kan verkligen använda dem på rätt sätt. Och alltid ha med sig en bil, då kan man alltid dra sig ur ifall det blir jobbigt liksom. Men då måste vi ha bil. Man måste ha en bil. Så att idag så ska jag visa några ställen som är där de spanar liksom. För som ni vet så spanar inte bilar överallt. De har sådana ställen de spanar på. Och det är som kistor liksom. Alltså kistor finns i stort sett överallt på kartan. Men det är inte alltid. Alltså alltid, ibland går man dit. Aha, idag var det ingen kista där liksom. Ni fattar det. Det är alltid random. Så att det är samma sak med bilar. Samma sätt att funka på. Men ifall ni alltid går förbi de här ställena så. Alltså det är som att gå förbi en kistställe liksom. Så att det bästa stället att hitta bilar på är faktiskt nya stället. Paradise Palms. Där finns det som ni ser. Det finns så mycket bilspans. Det finns liksom längst ner. Det finns i Paradise Palms. Det finns uppe i racebanan. Så att hela, eller inte Paradise, eller hela Paradise Palms området. Hela det här ökenområdet. Eller det jag menar. Så att hela ökenområdet är sjukt bra för att hitta bilar på. Och här ser ni lite spawn locations på dem. På vart man ofta hittar bilar. Och vart bil finns bilspans liksom. Så att dra förbi något av de här ställena på kartan. Och då, alltså det kommer hjälpa er fett mycket. Något ställe som jag inte är helt säker på ifall ni visste om att det finns massa bilar på är Snobby Shores. Det finns faktiskt sjukt många bilar där. Och det är nice för Snobby Shores ligger en bit ut på kartan. Men Snobby har alltid varit fett känt för asmycket loot. Det finns alltid skitmycket loot i Snobby så att man, alltså man går aldrig därifrån tomhänt. Det är fett bra att droppa det i Squad Games för det finns som sagt så mycket loot. Och oftast är det dött i Snobby ifall det inte är någon challenge. Typ sök 7 kistor i Snobby Shores, alltså då hela matchen där liksom. Så att jag tycker om Snobby Shores, och nu när de släppt bilar så finns det också fett många bilspans där. Så att ifall ni behöver en bil och ett bra lootställe, eller ifall ni behöver ett bra lootställe, typ säg att ni droppar på början av matchen, jag vill droppa någonstans, inte så mycket folk. Droppa Snobby Shores, få all loot ni behöver, sen så kan ni ta en bil därifrån. Då spelar det ingen roll att det ligger längst ut på kartan, för ni är inne på nolltid liksom. Det tar typ 10 sekunder att komma in till stan. Ni fattar, så att Snobby Shores, asbra. Glöm inte bort att det finns sjukt mycket bilar där. Och sen också har vi bilstället nummer 1, alltså de flesta av er känner till där. Det är hit man då. Ifall man har en bil så åker man hit. Det är Lazy Links, alltså golfbanan. Det är golfbilar vi är ute efter. Det finns sjukt många bilspans i Lazy Links. Det finns alltid en bil där i stort sett liksom. Så att, ska du ha en bil, Lazy Links är fett bra ställe. Jag antar att de flesta av er visste om det redan liksom. Men alltså grejen är, ifall ni vill ha en bil, då kan ni inte liksom droppa i Dusty Divet eller droppa Tilted Towers, för det finns inga bilar som spanar där. Så att ni får alltid tänka på det liksom. Eller ifall ni typ droppar till Tilted Towers, ja, men spring förbi något av de här bilställena, kan finnas en bil ifall ni ska ha. Men Lazy Links, garanterat att alltid finns en bil där. Sen också 2 lite hemliga, alltså, som jag inte vet hur många vet om. Men de är lite i mitten av kartan. Så att se att ni droppar någonstans, ni bara okej, shit, jag behöver ha en bil för att jag ska klara av det, vi kör den här matchen liksom. Gå förbi de här 2 ställena. Dels ena stället precis utanför Tomato-tunneln. Jag tror ni vet vilket jag menar. Där kan det finnas en bilspan, det finns det rätt ofta. Och så finns det också en bilspan lite längre ner på den vägen mot skogen utanför retail. Typ där borta finns också en bilspan mitt på vägen. Så dra förbi de 2 ställena ifall ni behöver en bil mitt i matchen. Har ni 1000 så är det ingen som har tagit dem än. Så att det är fett bra tips, för de här bilarna är sjukt viktiga. Och det är typ de bilställen jag vet om alltså. Jag vet att det kan, jag tror jag någon gång har för mig att jag har hört någon säga, jag vet inte om jag ska läsa en kommentar. Och någon sa att de tycker om att droppa Junk Junction för att det spanar en bil där. Men jag är inte helt säker, jag har inte hittat några bilar i Junk i alla fall. Och jag vet att det finns ett till ställe längst upp till höger på kartan. Men det ligger typ ute i skogen, typ ovanför Wailing Woods. Där kan också finnas en bil. Men ifall det är någon av er som vet några ställen där ni alltid hittar bilar, så droppa, ja, just det, vänta. Ett till ställe. Flush Factory, höll på att glömma. Det finns en bil i Flush Factory, det finns faktiskt en bilspan i Flush. Längst ner på kartan. Så att där är också ett bra med loot. Ifall ni droppar L22-fabriker och sen drar till Flush, så då hittar ni sjukt bra grejer. Och ni får en bil som ni kan dra därifrån med. Så att det är ett bra tips också.
Men det är typ de ställen jag vet om. Ifall det är någon av er som har koll på de fler ställen, droppa jättegärna en kommentar där nere i kommentarsfältet. Alltså. Så försök att hitta alla de bilar tillsammans. Och framförallt hoppas jag också att ni har tagit nytta av den här guiden och att det hjälper er att få lite mer Victory Reals. Nej, jag tänker köra en revansch på retail alltså. Den här gången med mindre död alltså. Ah, shit. Fnoffis dansar runt i rummet just nu bara för han är så glad för han hinner se oss båda två samtidigt. Vilken jäkla lir alltså. Han har missat alla våra livestreams i god. Ja, det var ett tag så senast man. Ja, det var det verkligen. Du är ju så jävla upptagen. Jag vet, starta aldrig företag. Det är det jag vill. Nej, för fan. Du, vi har typ 145 människor som kommer hit oss alltså. Ska vi ta Ica Maxi framme, stora eller långa. Japp. Jag ser en skar på taket, den tar jag. Det gör du rätt i. Jag ser en tårta där också. Är det du som river hela skiten eller? Ja, jag bankar lite just nu. Lite? Definiera det mannen. Jag tar tredje världskriget där nere alltså. Ah, shit. Vi har ingen mer i huset va? Nej. Okej, okay, ibland låter som... Ibland låter som fiender ser, kommer du simma för idag. Jag har en hunter med förlåt alltså. Det tar jag gärna. Jag vet, jag var nära för inte plocka upp det sen jag kommer på att spela med dig alltså. Du är så jäkla kärna hunter, det blir helt sjukt. Jag vet inte, jag har börjat spela lite sämre. Ska jag väl ärligt erkänna. Med hunter eller? Ja. Testa att dra ner essensen inte alltså. Sådana vapen brukar det jag tycker. Ja, det kan ju ändra hur mycket som helst. Jag har även börjat köra lite mer med bolten och fan det var bra senast. Det är nog nice, bolten är grym ju. Ja. Men det är jobbigt, alltså ibland får man inte, ibland har man sina dagar med då bara man älskar det. Och sen ibland har man dåliga dagar och man bara, nej, sämst av något spelet. Men du, vill ha en blå hunting eller? Hur? Det ligger en till här borta. Nej, det, alltså, jag måste tacka ner mannen. Fast det låter så lockande alltså. Missa 10 skott och... Slutar man ta fram grå pistol istället för att avsluta jobbet liksom. Nej. Det är så det är. Jag taggade en borta vid tacokoppen. Nice. Ja, jag vet inte hur mycket jag fick honom på honom, kanske 40. Hitta en stor dricka här. Grå pump, eller grön pump ligger här för att du ska. Oh ja, tack. Alltså du, det är, ska vi dra till fighten här? Det är riktigt nasigt. Jag ska bara dricka en stor sköld. Nice man, jag droppar den här nere i butiken. Alltså jag ser en snubbe, jag är uppe på taket där borta. Fram, titta fram. Missade ju en kista här ju, ska man ta honom? Gjorde jag? Så, nu kommer jag. Åh, han har ett HP. Han har ett HP, en snubbe. Sett ett lag, jag vet inte om jag har sett några fler, jag tror han kanske lyckas rensa alltså. Vilka hus har du de var i? Broken, du ser de har byggt precis där var sista snubben. Eller Sander sköt på alla fall. Han mätte upp. Och där är någon som tar sönder ett träd. Ja, det såg jag. Jag tror det var han som mätte upp alltså. En är inne i huset med. Kommer baksidan till. Ja, bygg upp den. Ja, nej, jag vill bygga med. En knockout. Snyggt. Han med ett HP. Har han spårar precis här. Ja, under dig. Ja, borta. Fattar vi? Snyggt man. Jag fattar ingenting vart det var. Det började stegen. Nej, han var precis under din ramp. Jag fattar att du har kommit in. Ah! Jag fick typ 45 skott på mig. Jag vet inte vart ifrån. Bakåt. Alltså grejen, jag har ju skadat för att lyckas träffa något så är det ont för dem. De kommer på samma ramp som vi hade nyss. En i alla fall. Han gör det sådär. Fick 70-80 på honom. 70-80 hade sniperskott från okänt. Det var inte jag som snipade. Kan ha varit det. Han är uppe på garaget på gråa huset. Okej. Jag försöker se vart han spolar där. Alltså vi är inte säkra på att det är två för sig, men det känns ju konstigt alltså. Nej, jag sitter med och håller lite utkik. Kan man spola upp fika? Lite smånervös. Ja, men eller hur alltså. Ja, de metallen som blir slart. Jag kommer. Jag pushar med det. Gör det. Gå inte in i jäkla shotgunfälla nu mannen. Nej, under trappen. Fick, han var ensam, nice. Bra jobbat. Du, jag har. Har inte du också? Nej, jag har inte. Men jag... Jaha.
Och då tror de växer på träd eller? Nej men jag fick ju skarp början så jag trodde inte du skulle ta den där alltså. Därför blev jag helt förvirrad så. Okej, okay, men han vänt sen då. Det är vi kyl. Ja. Så att nu han borde, hallå du, jag går och dansar. Jag går och dansar. Ja, gör det. Glömmer det istället. Ja, men jag har gjort det varenda gången alltså. Hallå, du har ingen mini-sköld eller något va? Nej, det har jag inte. Jag såg det i toppen nu. Däremot så har jag en ett medkit, jag tror jag bränner det faktiskt. Alltså jag också en medkit, jag funderar på det men samtidigt kommer jag säkert bli skjuten, alltså det. Ja. Fnoffis undrar hur det går med ditt projekt och inspelningen. Det går bra, jag väntar på nytt skrivbord, sen så kan jag kicka igång allt. Han är koll på den här veckan är planerat så att nice, det är det nice, som nice. Allt väntar på. Så det kommer bli fett. Du, jag hittade en supply där på borta. Typ här. Ja, jag såg den. Jag kommer. Nice. Okej, okay, jag sätter mitt där. Precis där. Skitjobb. Och jag ser en rift också. Kan vi båda hoppa in den eller? Så kan vi dra ifrån snabbt. Ja, bara man inte hoppar in... alltså inte för... Sekunder, så vi måste vara timer alltså. Ja, ah, det finns två stycken. Ja, men vi tar dem sen då. Så kan vi få en liten eagle's eye alltså. Du kan ju äta de små tårtorna med ju. Du får ju sköld och HP för dem. Och det säger du nu när jag sprungit över. Jag dansade ju bara där, så jag drog ju. Jag trodde du skulle få det. Nej, jag är glad alltså. Ja, det var jobbigt. De är ju sådana så du får både HP och sköld från dem samtidigt. Det är så. Det är oh, du, där är någon som använder rift, den dunkar. Eller? Ja, du ser var de... Jaha, där uppe, ja. Jag ser. Jag tyckte jag blev lite förvirrad för jag tyckte jag hörde någonting, men det såg inte ut som de här framme, så att... du vill ha en blå pump förresten, eller? Jag tror faktiskt jag bangar, alltså. Jag tog en heavy shotgun. Okej. Okay. Kör på den istället. Det gör det, mannen. Det ligger en stor blå dricka borta, jag kanske jobbar... Jag har en minidricka till också här. Oh, nice. Jag kan carry dem sen ifall du... Jag jobbar och springer varje tal alltså. Det är värt. Vi har ju som sagt riftsen också, så det är lugnt. Ja, de försvinner inte i första sekunden va? Nej då. Alltså de är kvar tills vi väljer att hoppa igenom. Ja, det är så pass alltså. Jag är för mig att de försvinner ibland alltså. Det kanske bara jag som är dum i huvudet. De försvinner efter vi använder. Ja, okej. Nu blir det så här jobbigt, så här, först såg jag en blå dricka, sen hörde jag en kista och nu är jag bara ute på den här klipptäcksfärd alltså. Alltså så fort jag ska gå härifrån och komma tillbaka så hör jag till kista, det är skitjobbigt. Ja, det är asjobbigt. Man kan inte lämna dem heller. Nej, det går ju inte. Alltså det är taskigt. Jag har, ska du ha en granatkastare? Jag har en rocket launcher, men det finns en lila här. Klarar du att ta med den? Det gör jag inte alltså, så får komma hit och plocka den. Jag har en blå dricka. Nej, men om du har rocket launcher så skiter jag i den. Ja, okay. Jag har 9 nades också så. Okay, ja men då så. Ja. Fast jag ser en kista till. Nej alltså. Kan du dricka minis eller? Det kan jag. Har du med det? Eller nej, jag skojar, bara kan inte alls. Så vi väljer minis eller stordrycke. Kör minis. Ja. Ja, det var 11 det. Här var fler då. Okej, då kanske de jag doppade innan. Just det. IFC, jag kan ta dem. Jag glömde att jag drack ju den stora. Okej, nice. Ja men då plockar jag den stora. Japp. Jäklar, vi är proffs alltså. Vi bara, jag tar den här. Nej, du ska jag ta. Så här, vad händer? Fattar inte ens hur vi ska göra liksom. Nej, shit. Nej, skjut. Ska hoppa in i sommar eller? Eller vart ska vi någonstans då? Så vi tar någon... Du, det då. Finns en high ground där uppe. Alltså, mina waypoints där uppe. Alltså med kistor. Så vi tar den eller? Ja, det gör vi. Alltså det är så jäkla fett. Alltså, jag önskar bara riften, de är så coola. Ja, jag tycker det är så jävla ballt alltså. Är det? Du har sett att någon har byggt vid Lone där såg ut som. Så att var beredd ifall, nej kanske inte alls är det. Det kanske är, nej skojar bara, det var ingenting. Jag ser det sviner. Åh, kolla, finns det till rift där också? What? Vilken timing! Det är perfekt va? Det är det alltså. Jag har 7 minis nu. 7 minis? Ja, jag har 2 stora. Alltså vi har ju typ allt vi behöver. Eller? Ja, typ. Scars, shotguns. Nice. Jag ser en kista där borta, vi behöver inte ta den då. Nej, ska vi leta fight eller? Vad tycker ja, du? Det borde vi göra. Har du inga rockies över eller? 4. Tackar man in. Nemais,
Ja, vi tar riften. Ja, var ska du dra någonstans du? Jag tänker mot cirkeln, bara kolla ifall vi ser någon. Ja. Satsa på det alltså. Jag rör mig lite till typ hitåt. Yes. Så det är rätt bra high ground där alltså. Där är vår gamla Gracie Moise. Nej, det här ser jättedött ut alltså. Vart är alla? Ingen aning. Alltså jag har inte sett någon som har byggt något liksom. Nej, det är så här, alltså landade alla Tilted Towers och så har de stått typ 20 färs och bara står och river just nu eller? De kanske har bestämt sig för att göra en challenge alltså. De bara, men riva Tilted Towers i public lobby någon. Känns det då det? Skitjobbigt. Det är hela Tilted boys. Ja, men alltså typ. Hittade en till stor dricka, jag kan inte ta den också att jag får lämna bakom. Jag tror vi behöver inte den alltså. Nej men alltså vi har för mycket grejer. Det är ju så. Jag ser bara en sån här guldig ring, inget annat alltså. Nej, 18 kvar liksom. Men what? What? Det är ju skitkonstigt. Se till att du får hitta någon typ så här skön shotgun eller SMG förresten. Ja, en blå pump ligger i detta huset. Nej, jag är lite otaggad på pumpen alltså. Jag hade en dålig match med innan så att jag hatar dem. Så typ jag har blivit lite samma håll faktiskt. Det är så, visst, alltså, ibland älskar de, ibland hatar dem. Det är så här. Ja, visst. Så är snack, det snack om innan, har man en bra dag så då är det bästa hatet som finns liksom. Blå boll, om du vill ha det. Alltså, i så fall har jag byter bort min drumgun, men... Eller, alltså, jag har ju en drumgun och en blå SMG, jag kanske inte borde båda alltså. Ja, du får välja själv. Nej, jag kan ta bolten då. Vad är det? Kommer han då? Vart är han? Åh! Tack för hjälpen! Ingen far kommer till, precis där. Snyggt manin! Bra gjort! Åh, skönt ju! Dammsuga! Eller hur? Han hade en... Här är två till rockets som du... Åh, nice, jag tar dem. Alltså, nej, jag kan ju spöra, inte ta dem alls. Plocka dem nu så kanske kan plocka upp dem sen eller något. Åh! Okej. Jäklar! Åh, oh, han har också rockit. Vilket jävla artilleri de har. Ah, ta honom mannen! Ta honom, Jaws! Nice, så jäkla vad läskigt! Jag missade så mycket i början. Åh oh, jäkla, alltså, ja, alltså du, det där var läskigt. Ja. Jäklar. Oh shit. Okej. Okay. Bra grejer. Jag ska bara kolla om vi hittar någon... Du, jag droppar gärna sån här. Vänta, har du minisar? Ja. Tack då. Okej, okay, gå och luta lite. Sen så var beredd på att det kan komma fler när de hör oss också. I fall har jag dött i matchen. Ja. Finns det någonting bra där ute? Finns det ingen medkit eller något va? Nej, en burst. Den nya om du vill ha. Oh, alltid. Nej, jag kör skarna alltså. Du, jag tyckte jag såg någon bygga i retail, inte helt säker. Jag ska bara ta... två bandage fanns det. Ja, men... Okay. Nej, alltså man hittar ju bandage, man förväntar sig inte att det skulle ligga två liksom. Du fattar vad jag menar? Ja, ja. Det är lite taskigt alltså. Jaha, där vi sitter så här. Jag blev helt förvirrad, vi sitter jättekonstigt med Marcus, jag kunde inte sätta min grej. Vad fan, mina 10 minus och så också? Du, jag har sånt om det faktiskt, det är därför. Och du, det är folk uppe på berget, 3.45. Kom och så kan jag droppa dem till dig. Ja, om du har plats och håll dem, det är inga problem. Ja, ah, okej, okay. Då så. Då kör jag då. Vi har folk rakt på berget ovanför oss. Se vilka menar du. Yes, yes. Jag har dragit upp en camper, så jag... Eller jag tror... Ja, det måste jag ha folk uppe. Vill du pusha dem, eller vad känner vi? Ja, vi får se. Ah, där var någon som tog ett skott på mig. Ja, de är uppe på 286 också. Ja, och det där berget, ja. Ja. Och sen har vi en här, då. Ja, de bygger massa där. Du ser det? Ja. Alltså jag har ju 11 rockets. De är typ på berget, de är här nere någonstans. Du, det är du som bygger. Nej, det var ju inte jag tog Jaws. De här. Jaws, jag flög iväg. Alltså jag sitter ju Jaws. På kärlet hela tiden. Jaws, det är lugnt mannen. Rocket mannen, kom in till undsättning. Du, och 11 pers kvar, alltså. Vi har ju ett lag här uppe, vet vilka jag menar det. Och sen har vi ett lag typ där borta i trädet, eller på berget eller vart de menar.
Jag vet inte, tror jag ser några andra alltså. Jo, eller de kanske inte är, de, just det, de som sa, de är inte på berget, de är där under trädet tror jag. Det är ingen launchpad va? Klaus? Trotsmannen? Hallå? Träffar han där borta? Hallå, hör du mig? Hallå, här är du. Ja, nice. Discord bara fick för sig att lägga av alltså. What? Jag har suttit och svarat så länge som helst. Jaha, nej knas. Jag hör inte det alls alltså. Så är det mycket bara bemutat. Du, alltså vi är folk precis uppe. Det är ingen launchpad där. Nej, jag har inte det alltså. Okej. De är uppe på berget, va? Precis framför oss eller? Ja, alltså jag har ju 12 rockets, jag menar. Vi kan göra det, alltså cirkeln kom en minut. Jag har 4 extra nu. Ja visst, där då. Och sen jag träffade en snubbe borta förresten. Taggat en. Nu hoppar de ner från berg tror jag. Nice. De hoppar på backen. Nice. Ett skott på den andra snubben. Han har ett åk alltså. Bra mannen. Sorry mannen. Nej, helt lugnt, helt lugnt. Nu är bara de som byggt den här grejen borta alltså. Vart de än har dragit. Var har de tagit vägen bror? Ja men eller hur? Jag går och lutar lite. Alltså vi har ju typ allt vi behöver, eller hur? Lite så är det ju faktiskt. Chill. Shit man. Alltså det här går bra, vi får se till att vinna den matchen alltså. Vi har köttat på bra ju. Vi förtjänar minst. Det tycker jag va. Och du, det här, du hörde skottet eller? Ja. Ja, jag ser den, jag ser den. Åh, du har träffat en sån. Yes, 10 stycken. Droppa några där. Det bara tar så många börjar så stackar jag. Jag vet inte, är det, hur många är det borta? Är det bara en eller är det? Alltså jag har bara sett en snubbe utan skinn. Eller nej, jag såg en snubbe innan för dig. Ja men där, just där vid har jag bara sett en alltså. Ja, jag träffade den med den här. Och jag ser den borta huset också. Ja, in, ja, nere vid huset där. Ja, precis. Och där springer hans polare. Han som är taggade. Hans polare sitter lite fast där alltså. Så vi försöker fokusera fight på en på honom eller? Jag öser på. Försök att trötta. Försök att träffa. Kan vi downa honom så är det ju... Du har träffat honom där. Träffade han igen. Nice. Och nu är det någon annan som sniper också. Från huset. Aj då. Alltså vi behöver ju en launchpad, vi behöver ju komma närmare. Du, cykeln, ja, kommer den? Ja, vi klarar oss. Har ju också 9 granater och kan ju bomba lite. Ja, jag har 8 nades. Ja, det här är en jobbig sista fight, ingen av dem är bra. De där borta är det bäst för dig. Jag vill inte bli snipad mannen. Nu ja. springer över. Oh, vad nära det. Ja, segt. Hallå, jag tycker vi pushar dem va. Ja, precis. De från huset ser inte oss här nere. Nej, det är sant. Jag ska bara ta 2 minis. Han tittar på oss. Nej! Ja, han såg det där. Ja, det var en bas precis bakom oss ju. Jaha, alltså vad är det här för sista... Nej, så dödade han dig. Jag trodde inte det var någon där. Nej, jag hade ingen aning. Vi kollade på siffrorna nog alltså. Nej, det är inte. Alltså, vår tur, mannen. Alltså, kan han bli dödad? Det kan han. Nice, mannen, du har det. Han fattar inte ens vad som hände. Ja men typ. Snipe inte mig. What? Tack. Okej, då, alltså jag sitter ju helt klart sämst till alla i hela världen. Vart är dina grejer? Ja, de ligger ju där. Rest in peace, my man. No! Alltså verkligen. Let's go. Här har de launchpad eller det är det jag behöver. Inte en sån där, tack. Nej, den är ju tråkig. Jaha, åh nej, cykeln kommer. Jag såg inte det. Ja, du man är så död alltså. Hur tar du damage du? Ja, jag såg inte cykeln kom. Jag missade helt. Och så fastnade jag i träd. Och så fastnade. Alltså jag... Alltså ibland alltså, vad tråkigt sätt att dö på.
Alltså jag fattar, men den där sista cirkeln alltså. Alltså vilken jobbig topp 10 fight vann det? Alltså hur var lagen placerad alltså? Nej, den var ju överallt och ingenstans igen. Nej, det värsta jag hört med om, helt ärligt talat alltså. Vi behöver aldrig prata om vad som hände igen dock. Och det är tur att det finns någon videobevis på det, eller hur?